Kommunikation med hälso och sjukvårdspersonal Viktiga ord Kommunikation med hälso och sjukvårdspersonal är av yttersta vikt när det gäller att säkerställa en effektiv och kvalitativ vård. För att underlätta denna kommunikation behöver vi förstå och använda rätt termer och begrepp. Nedan följer tio ord och deras betydelser relaterade till kommunikation med hälso och sjukvårdspersonal. Samtycke, detta ord hänvisar till patientens frivilliga och informerade godkännande av en medicinsk behandling eller ingrepp. Att förstå och respektera patientens samtycke är en viktig del av kommunikationen inom vårdsektorn. Konfidentialitet, detta begrepp innebär att all information som delas mellan patient och vårdpersonal ska hållas konfidentiell och skyddas från obehörig åtkomst. Det är viktigt att vårdpersonalen upprätthåller konfidentialiteten för att bygga förtroende och säkerställa patientsäkerheten. Empati, empati handlar om att kunna sätta sig in i andras känslor och förstå deras perspektiv. Inom hälso och sjukvården är det viktigt att vårdpersonal visar empati gentemot patienter för att skapa en trygg och stödjande miljö. Tydlighet, att vara tydlig i sin kommunikation är avgörande för att undvika missförstånd och förvirring. Vårdpersonalen bör använda klara och enkla ord samt anpassa sitt språk till patientens förståelse för att säkerställa att informationen blir korrekt och begriplig. Lyssna, att aktivt lyssna på patientens berättelse och frågor är en viktig del av kommunikationen inom hälso och sjukvården. Genom att lyssna noggrant kan vårdpersonalen få en bättre förståelse för patientens behov och kunna ge lämplig vård och behandling. Journalförning. Journalförning är processen att dokumentera och spara patientens medicinska information och vårdhistorik. Detta är avgörande för att säkerställa kontinuiteten i vården och möjliggöra effektiv kommunikation mellan olika vårdpersonal och vårdinrättningar. Informerat samtycke Informerat samtycke innebär att patienten får tillräcklig information om en medicinsk behandling eller ingrepp, inklusive dess syfte, risker och fördelar, för att kunna fatta ett informerat beslut om sitt vårdval. Kommunikationen kring informerat samtycke är viktig för att respektera patientens autonomi och självbestämmande. Interprofessionell kommunikation Inom hälso och sjukvården är det vanligt att olika yrkesgrupper samarbetar för att ge bästa möjliga vård. Interprofessionell kommunikation handlar om att effektivt kommunicera och samarbeta över yrkesgränserna för att säkerställa samordnad och holistisk vård. Etik, etik handlar om att följa moraliska principer och värderingar i vården. Kommunikation med hälso och sjukvårdspersonal bör vara etiskt förankrad för att säkerställa respekt, integritet och rättvisa gentemot patienterna. Feedback, feedback är en viktig del av kommunikationen inom hälso och sjukvården. Genom att ge och ta emot konstruktiv feedback kan vårdpersonalen förbättra sin kommunikation och kvaliteten på vården. Feedback kan också användas för att uppmuntra och erkänna god kommunikation och vårdpraxis. Genom att förstå och använda dessa tio ord och deras betydelser kan kommunikationen med hälso och sjukvårdspersonal förbättras. Det är viktigt att vårdpersonalen kontinuerligt utvecklar sina kommunikationsfärdigheter för att kunna erbjuda patientcentrerad vård av hög kvalitet.